Hej allihopa, jag ska filma mina katter. Bloop, hej! Åh, trevligt. Trevligt du. Hej gumman, hej skrullan. Ja, hej hej. Plumpen. Nej, man ser inte så bra, men... Hej skrollan. Hej gumman. Och här är plumpen. Han är mindre än henne där. Eller hur? Titta. Nej, ska jag. Hej. Hej, hej. Ja, hej, hej.